Och i en lytlare bygd bor en kvinna som är Barbara. Hon dodde så väl att göra rabarbertesto att folk började kalla henne Rabarber-Barbara. Rabarber-Barbara sa kött att hon kunde tjäna pengar på sina rabarbertesto, så hon öppnade en bar, Rabarber-Barbara-bar. Hon fick kött nekvar stamkundar av Rabarber-Barbara-baren. Trutje barbarer kommer ofta av Rabarber-Barbara-bar att äta Rabarber-Barbara-rabarbertesto, så tar fingo ett känne Rabarber-Barbara-bar-barbaraner. Rabarber-Barbara-bar-barbaraner hade stora bakkenbarstar. Ta Rabarber-Barbara-bar-barbaraner hade verja Rabarber-Barbara-bar och äter Rabarber-Barbara-rabarbertesto, får Rabarber-Barbara-bar-barbaraner ofta att barbera sina bakkenbarstar, så tar får till barberen. Hesen barbereren blev kött känd som Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barberen. Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barberen kände väl Rabarber-Barbara och henne Rabarber-Barbara-bar vid vi gav Rabarber-Barbara-bar-rabarbertesten. Och då han får av Rabarber-Barbara-bar att äta rabarbertesto drack han ofta rabarberbrus att vi. Detta bruset kallar han för Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barber-rabarberbrus. Detta Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barber-rabarberbruset kunde man köpa i en bar. Servitrisan som sålde Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barber-rabarberbruset var dötter Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barberen och hon är Barba. Efter att det var klippt Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstarnar får Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barberen samman vid Rabarber-Barbara-bar-barbararen Iver till Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-rabarberbrusbarerna att spyrja dötterna Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-rabarberbrusbarbarbo om hon kom vid Rabarber-Barbara-bar-barbararen och Rabarber-Barbara-bar-barbarar-barstar-barberen Iver Rabarber-Barbara-barerna att äta Rabarber-Barbara-bar-rabarbertesto. Välgagnast.